Hennes föreställning En negers uppväxt om vardagsrasism blev en succé för några år sedan och nu kommer den att visas även på tv. Välkommen säger jag till vår komiker Marika Karlsson. Tack så mycket. Härligt att ha dig här. Ja, kul att vara här. Berätta lite om föreställningen för de som inte har sett den. Ja, den här föreställningen handlar om mig och mitt liv helt enkelt. Så pass egoistisk att jag bara skriver om mig själv. Men jag kom till Sverige 1975, adopterad från Etiopien och då var jag 2 år gammal. Och sen är det liksom om mitt liv fram till idag kan man säga. Alltså med en sorts resa där alla krockar som det blir i att heta Marika Karlsson och se ut som jag gör. Det har ju chockat rätt många. Och synnerhet om vi inte har sett varandra utan bara pratar i telefon så förväntar sig folk att jag ska vara blond och blåögd typ. Eller ser väldigt svensk ut och så ser jag ut så här. Mm. Så det är massa sådana berättelser som både är roliga och även liksom allvarliga. Det finns en svärta i det också. I att det finns rasism och att jag har råkat ut för lite hemskheter och elaka kommentarer. Och, vad är det för någonting du har upplevt? Ja, men alltså, det började ju med när jag började skolan att mina klasskompisar kallade mig för neger och att jag inte fick vara med och leka. Det var liksom mitt uppvaknande som 7-åring. Var det första år du förstod så att jag är annorlunda? Ja, för att jag förstod det från början. Därför att jag fick så oerhört mycket uppmärksamhet innan då. När vi bodde i Småland så var det alltid liksom att hon är den här tusen och roligt och du ska ha en bulle till. Du är inte van vid bullar där du kommer ifrån. Ja, så, ja, är det så? Ja, ja, absolut så var det. Men jag tog det som något positivt. Alltså, jag var extra söt och alla visste vem man var. Och det var bara gulligt och pnuttinuttigt. Liksom. Såklart visste jag att jag var annorlunda. Men när jag började skolan så var det första gången som jag kände att det inte bara var liksom positivt och gulligt. Utan då var det liksom att jag inte fick vara med och leka för att jag var svart. Jag kunde inte förstå det. Liksom. Så det var ganska tufft. Hur har det påverkat dig under din uppväxt? Det har gjort mig, tror jag, ganska kaxig och rapp i käften. Och det är nog tack vare det jag jobbar som komiker idag, tror jag. Så det har ju faktiskt lett till någonting väldigt gott på det sättet, med tanke på det. Men jag tänkte också just när du sa att du kallades för neger och sådär, när du var liten. Du har ju också döpt själva föreställningen till det. Och det var inte alla som gillade det, utan den blev anmäld. Ja, den blev anmäld till justitiekanslern för hets mot folkgrupp. Och det var ju väldigt synd och jag förstår dem som, alltså jag kan bara passa på att klargöra det då, att jag förstår dem som blev upprörda och liksom som inte tycker att vi får använda N-ordet, jag kan förstå det. Men vad jag liksom lite vill komma åt med hela föreställningen också, det är att även om vi förbjuder ord så kommer vi inte åt attityderna. Och det är de jag egentligen vill komma åt, vad är det för attityder vi har i vårt samhälle. Och det är mycket svårare, det är lättare för oss att prata om ord och säga, det får man inte säga. Men attityden är ju ändå kvar. Liksom. Och det kommer fram med när man använder ordet. Så. Och så att även om vi tar bort alla hemska ord och vi säger romer och vi säger afrosvensk och allt som, och jag är för det. Liksom. Men min vardag blir inte alltid så mycket bättre för det. Jag får ändå sucka när jag sitter på tunnelbanan. Men hur är det idag när vi ändå tycker att liksom, vi är vana vid att det är mångkulturellt och det är så. Men kan du ändå uppleva det fortfarande idag? Ja, men absolut. Om man ser hur vårt Sverige ser ut idag. Vi har ju ändå, enligt mina åsikter, ett rasistiskt parti i vår riksdag som är valda helt demokratiskt. Det finns en frustration och det finns en aggressivitet. Det skrivs väldigt mycket hemskt på internet och så vidare. Så det kokar ju, tycker jag, vårt samhälle. Jag tycker inte alls att vi är toleranta. Men du var inte speciellt förvånad heller över SDs framfart. Nej, inte alls. Vad var det som gjorde att du inte... Alltså, vad var det, ja, men det är det här jag känner i luften. Det som är så svårt ibland att prata om rasism idag. Därför att det finns här. Det finns i luften. Det är blickarna jag får på stan. Det är blickarna jag får på tunnelbanan. Det är att jag flyttar till Stockholm och ska köpa lägenhet. Jag får inte prospekten när jag kommer in för mäklaren. Ger det alltid till min vita kompis. Att konduktörerna bara kollar biljetterna på mig. Eller legitimation hos mig och inte hos andra. Alltså, det finns så många sådana små parametrar. Som jag känner hela tiden. Och som vi inte ser. Nej, jag tror inte det. Och därför så blev jag inte förvånad. Och när jag då 2010 sa till mina vänner att nästa gång det är val så kommer Sverigedemokraterna vara jättestora. Då tyckte alla att jag var så överdriven och dramatisk. Och du vet, ta bort typ offroket på dina axlar. Och sen hade vi ett nytt val. Och då satt jag där och sa, vad var det jag sa? Därför att jag känner det liksom. Ja, och tittar man nu, för nu har det kommit en ny undersökning som också, det står så här, hatbrott mot afrosvenskar ökar kraftigt enligt nya siffror. Mm. Och då är mellan 2008 och 2014 så ökade anmälningarna med hela 41%. Det är vad säger du om den siffran?
Jag tänker så här, att det är bra att folk har börjat anmäla, tänker jag spontant. Så du tror inte bara att det har blivit mer, vågar? Det skulle vara intressant att se på det, om det är så att det har blivit mer eller att man faktiskt vågar, att man känner så här, nej jag tar inte det här, utan nu går och gör en anmälan istället. Jag har ingen aning, men jag tänker, min spontana tanke är det, att vara bra att folk anmäler så att vi ser att vi får siffror på det, för det är alltid det handlar om. Det är statistik och siffror så att politiker kan se och man kan fatta beslut. Så råkar man ut för grejer, bara anmäl, säger jag. Mm. Ja, det är väl jättebra. Mm. Och nu är du på väg med att hålla på att skriva till en ny uppsättning, va? Ja, jag är precis i startgroparna. Ja. Det kommer också handla om mig. Det är ganska enkelt att göra det. Jag är liksom en full av historier som jag känner att jag måste få ur mig. Så den här nästa föreställning ska handla om att jag är nämligen uppväxt då i en frireligiös familj, närmare bestämt pingströrelsen eller pingstkyrkan, och var väldigt engagerad i den som ung. Och idag så lever jag tillsammans med en kvinna, någonting som pingströrelsen inte tycker är okej. Så då ska den föreställningen handla om den resan jag har gjort. Mm, vad spännande. Mm. Den ser vi fram emot. Ja. Jag vet att du tränar en hel del också. Ja, försöker. Vad betyder träningen för dig? Faktiskt ganska mycket, för att jag tränade ingenting fram till jag var 35. Rörde mig inte överhuvudtaget. Och sen när jag var 35 så vägde jag rätt mycket och kände att jag måste förändra mitt liv. Faktiskt var den insikten jag kom till. Det var det som var förändringen. Ja, det var liksom lägga om hela kosten och börja träna, börja röra på mig sådär. Och sen har jag ju, träningen betyder mycket, därför att det är allt det här klassiska, man orkar mer, man känner sig piggare, man är mer, jag är mer till freds, även om jag ibland tycker det är sjukt tråkigt att träna. Jag är